Hallå allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschek, det är jag som är Danne Borg. Vi fortsätter med DLC 2 till Pokémon Scarlet och Violet. Och nu är vi, det här är en grotta vi går och kikar på, men det är en annan sak, Vi är på Indigo Disc, va? Och nu fick vi, höra att det ska vara en lektion här, så vi kanske måste gå och kika på om det är något spännande för att fortsätta vara main story innan det händer med grejer så. Dadde! Jag hade inte problem med att hitta hit, va? Ja, det gick bra. Ja, jag är glad att höra det. Hallåla allihopa. Ska vi köra eller? Ja, nytt ansikte med oss här idag, säger jag. Ja, det är säkert kul här i Coastal Biome. Här är det ju härligt. Det finns många Pokémon som bor här som adaptar efter vädret. Just det, så är det. Det är därför det är så härligt ställe. Det finns så många olika typer på väldigt liten yta. Det kallas för regionala former. Precis, och alla ska fånga de här Pokémonen sen i Alola-formerna. När du har hittat den så kom tillbaka hit till mig. Gå och fånga, jag har ju fångat den. Jag har fångat en Executor. Måste jag fånga en ny eller? Jag har just fångat den, precis nu. Jag la just in i mina boxes. Här har vi Nuts! Där har vi den. Jag fångar den innan lektionen för jag är så himla quick. Ja, du fångade Lolan form. Jajamän. Ah, jag kan gå in hit. Okej, whatever. Här har vi den. Wow, kolla. Du har den här Lolan Executor. Den är längre och smalare än sitt originalform. Och den växte ifrån sina psykiska abilities. Och blev en sånne drake som vaknade till. Wow, Dan, är du redan klar? Ja, jag var motiverad. Wow, battle är inte din enda talang. Ja, du vann ju mot mig. Det är ganska lätt att jag failade sönder, men annars så, absolut. Wow, du är bra. Tack, hörni. Allihopa, kom hit. Kom hit nu, för tusan. Ja, vi har väldigt tid just nu, så nu... Just det, om ni inte lyckas fånga en Pokémon tid så är det lugnt. Då får det läxa istället. Åh, jag hatar läxa. Men sån där läxa känns ju okej. Vad tycker du om det här då? Ja, det är absolut jättekul. Jättekul. Wow, vad glad jag blir att höra det. Jo, jag ska gå in i klassrummet nu. Jag måste gå vidare. Just det, det finns massa blueberry quests something. Eller BBQ. Barbecues, let's go. Ja, det är missions som man kan få i skolan här i Terrarium. Just det, du kan bli frågad att låta den här Pokémon göra auto battles eller fånga vissa specifika Pokémons. Massa såna grejer. Du vet alla vad barbecue ska hitta på dig. Du kan få blueberry points som du gör med i alla fall. Och det är valutan som används i kafeterien eller i skolaffärerna. Du kan också använda det till klubbaktiviteter i framtiden också. Okej. Okay. Men hur får jag dem då? Här får jag dem. You can check out the quests currently pressing the right button when you're out. The max of 3 quests can be displayed by default. Each time you complete a quest, a new one will take its place. Every time you clear 10 quests, a special bonus quest will be unlocked. Okay. You can have your friends, blah, blah, blah. Okay, coolt. Det var lite kul. Då kan man använda dem där. Jag förstår. Och det var allt för mig. Just det. Ha det bra. Hej då. Okej då. Vilken cooling. Ja, ah, cooling. My god. Okej. Hej, Danne. Det är Dannes telefon. Det är jag, Carmine. Jag har nyheter. Just det. Jag hörde att du blev indragen i Academy Exchange Program. Ja, absolut. Wow, en av mina gamla tränare, på lärare berättade för mig. Just det, jag är också en BB Academy student. Just det. Men du, det var så länge sedan vi pratade. Kan du möta upp mig kanske? Vart är du i terrarium? Ja, just det. Jag är mitt i center av domen. Vi möts där. Okej. Okay. Sure. Jag är upptagen dock, men jag är väldigt upptagen. I got stuff to do. Pokémon att fånga. Holy moly, nästan fullt en full låda redan. Det här är galet. Men det är nice. Det är galet nice. Men hon ville alltså att vi skulle fara vart då? I mitten. Hon ville att vi skulle fara dit igen. Är du crazy, Carmine? Oj, det var inte meningen.
Men jag såg ett hål i väggen här borta. Och det är väl det är in mot mitten. Så jag tänker att vi kanske kör där då. Åh, vänta, vi ska uppdragen. Defeat 10 wild Pokémon using auto battle. Catch one Pokémon. Take a photo of a wild Pokémon that is swimming. Oh, okej. Okay. Först ska vi battle lite igen. Varsågod. Men jag måste gå och visa den som bestämmer. Ah. Det är bra. Här har vi dem. Mjauser, man hör han bara tjatta på. Gör en grej. Om de är här och simmar, då måste vi fota den här nere då. Just det, ja. Mjauser, kan du visa den som stämmer? Yes. Ska vi se, någon som simmar. Complete, let's go. Fota gör man ju genom att trycka på... Okej, det var inte alls det jag var ute efter. Nu ska vi se, ner. Trycker man uppåt på den här, eller? Neråt. Neråt. Du simmar. Ah! Det räknades. Let's go. Okej. Go back. Eller har ni redan tagit 10 stycken? Vad var det? Travel 500 yards. Make yourself a TM. Oh, det var ny. Make yourself a TM. Det har jag typ aldrig gjort. Okej. Okay. Ja, men vi kan definitivt gå massa yards. Massa längdenheter. Här har jag åtta. Så jag ska fånga en Pokémon. Jag vill hitta en ny Pokémon. Jag vill inte fylla upp med massa som jag redan har. Det går inte. Okej. Okay. Ja, men det går in i grottan då. Här kommer det hända grejer. Kolla nu. Bam, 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 bam. Åh, det var bara en grotta. Jag hoppas det ska vara en cool väg. Chi fick jag. Ah, ja. Går den här vägen. Ha-pada, ba-pada. Hej hopp! Någon ny? Du där. Det är en Spewdle. Eller vad heter de? Pewdle Peel. Den här har en utveckling i alla fall. Den här är ju råcoola. Det är Spoderman. Dewbiter, just det. Let's go. Tackar, tackar. Yeah, jag gillar designen på den här spindeln. Det är en smart lösning om man inte vill vara vattnet till en. Ta man med sig det så man andas. Precis som att hålla upp en bubbla för att andas liksom. Water Bubble Pokémon. Den är vatten och bug. Ja. Vi döper den till Spider-Man. Spider-Man. Det är Spider-Man. Jag ska vara med i vår crew en stund tror jag. Även om den utvecklas stund. Den här tycker jag är fräck så. Det var med i grundspelet alltså. Där ser man. Fräckta. Vad var det jag hörde? Oh. Survivor. Vi ska kolla hur det ser ut här nu då. Så ska jag säga speak up om sneak up and surprise them with a battle. Ah. Speak up läste jag av en anledning. Jag vet inte varför. Där har den. Hahaha! Caught him off guard, säger du. My bad. Vi kör en sacred sword! Yes! Det är bra. Mjauser är vår vän. Mjauser är vår vän. Oh. Men det fick vi en till som. En till som? Men vi hade ju just den. Okej, okay. Det finns vatten här i alla fall. Så. Men ändå... Nej. Nej. Nedåt, just det. Där. Yeah. Oh, det är utvecklade versionen av den. Alohomora. Och där har vi utvecklade spindeln. Men det ska bli en surprise för mitt Pokédex när den utvecklas istället. Det blir roligare. I pick up items on the ground. Make yourself TMs.
successfully sneak up on a Pokemon with type. Oh god! Stop! Ja, bra. Räknas inte det? Det måste vara bakom den kanske. Där ser man. Jag har en sån. Tack. Men nej tack. Det är inte svårt att battla den. Jag bara nah. Där har vi den. Där har vi den. Yeah. Jag bara battla in allihopa. Vi kör en throat shot då. Very cool. Tackar. Babadabam. Okej. Okay. Bara fortsätter det massa. Pick up the ground, defeat out the battle. Okej. Okay. Sure. Varsågod. Jag out the battles. Det är fine. Vi springer bara runt och Mjaus gör sin grej. Han klarar det mesta. Åh, oh, ursäkta. Comet shard. All right. Vill man upp här kanske? Oh. Vad tar vi? Bara maffa på med allt möjligt. Får över här. Let's go. Oh, där uppe vill man ju. Dit uppe vill man ju. Det blir spännande. Tackar. Och så ja. Jag bara fortsätter att göra min grej. Men bara packa på. Varför jag vill veta. Numel! I got you. I got you, friend. It's okay. Oh, nu ser jag vad det är. Jag såg först inte vad det var från stod där i mitten. Nu är jag med. Yeah, out of battle. Oh, Jesus. Yeah! Woo! Så nu har vi köttat på. Men det är en till tills det där händer. Out of battle igen! Okej. Okay. Oh. Där har vi en Sonja. En annan form på Charge Buck. Den som är i originalspelet, då har den väl, det är väl isversionen va? Löv på huvudet, let's go. Jag tror vi gör en Sacred Sword. Sacred Sword. Yes, very nice. Battle of Wild Terra Pokémon är nästa. Kirby's Evolving, let's go! Den ska vara kvar. Jag ska inte byta ut. Han ska vara med min crew liksom. Kolla bara! Ah! Let's go! Alolan form Poison Dark. Let's go! Hey, det var cool. Bam, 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 bam. Ingen ny attack, är det så? Nej. Vad var det? Nu var det. Battle a Wild Terra Pokémon. Okej. Okay. Okej. Okay. Så jag trodde det skulle vara en special som hände med det. All right, det ska jag inte ställa. Var ska jag ens? Jag ska dit in. Set its destination. Ditåt. Okej. Okay. Då måste vi hitta sådana här Wild Terra Pokémon då. Typ den där i vattnet. Jag kommer bara lagga ner det här, men vi gör det. Don't care. Ah, jag var. Det är bra. Nu ska vi se. En sån. En Seedra. De är fräcka. Let's go. Oh my, drake också. Den är ju drake, så den är jättebuffad den här då. Oj, oj, oj. Ska inte ljuga. Kanske ska jag fånga den. Kedjkoll är instakill. Det går inte. Jag glömde bort det. My bad. Oh, det var okej. Okay, det var whatever. Jag bara whatever. Okej. Okay. Yes. Där har vi den. Och så tar vi en false swipe.
ska jag försöka fånga dig nämligen, min vän. Åh. Oh. Här gör du speed up. I get it. I get it. Det skulle jag också göra. It's not gonna help you though. Det kommer inte att hjälpa dig, kompis. För du är nu min. Yeah! Let's go! Awesome. Ah, den var cool. Jag gillar den. Kanske ska ha med crew kanske. Vi får se. Vi får se. Ah, Sidra. Gammal klassiker. Vi döper den till... Queen. Sea Queen. Let's go. Let's go. Ah, kolla det. Den har inte en utveckling va, men den har en annan, den har en till en baby form. Jag vill säga. De har en form innan den utvecklas, jag vet inte. Stackar. Hydra Cannon. Okej. Okay. Defeat out of battle. Okej. Okay. Mm. Det är ändå kul, det är bara för att hålla igången med en massa såna grejer som bara måste göras ibland. Att bara, ja men gör det här då, gör det här då. Och så har man massa som quests. Det här blir spännande. Det tar vi direkt. En grotta här borta, den ska vi in i. Åh. Oh. Labyrint! Åh, det är den andra formen på Slowpoke. Slowpoke. Åh, poke. Slowpoke. Där är en Magby där bakom också. Det här är ju vilket ställe. Quickball, tack. Så är en Rotom också. Det är massa baby Pokémon där i bakgrunden såg jag. Oh, let's go. Yes! Yes! Slowpoke. Det är Galarian Form. Vi ska döpa den till Slowman. Slowman! Yes! Den kan definitivt vara mycket party. Den har en ganska cool utveckling som är annorlunda. I like it. Oh! Oh! Spider-Man! Yes! Och det är frågan då, när jag har den andra Slowpoken med nu, så kan det utvecklas som vatten psychic, tror jag. Eller vi får se, kanske. Jag vill se. Jag glömde kolla vad den hade för special i och för sig. Waterbug. Den här tror jag inte om till utveckling, men det kan vara, jag tror inte det däremot. Yes! Kolla, där har vi en Happini. Vi har Magby, tack. Ja, tack. Där har vi den. Där har vi den. Let's go. Magby. Oh. Har jag Magmar? Nej, jag tror faktiskt det var en av de gamla som jag aldrig fixat babyversionen av. Det är så svårt. Det är så svårt att lära reda på alla Pokédexerna. Men det är nog nice nu när det fylls ut igen. Yes. Magby. Yes, Magby. Du ska få heta Gatsby, tror jag. Gatsby. The Gatsby. Skicka till lådan. Don't care. Don't care. Jag kanske inte har utveckling på den ändå. Då så. Oh! Det där är väl den som blir Esper. Det är bara babyversionen i den här stad. Nej, Gothika. Det blir en annan. Det blir en annan. Men den tror jag... Alltså, det är svårt att lära reda på. Också, i mitt huvud blandar jag ihop med Pokémon Sword Shield ibland faktiskt. Det var inte så länge sedan. Och det håller jag på länge för att ut Pokédexet. Jag tror därför min huvud blir... Men den har jag väl så här. Där hade det känts som jag hade stenkoll. Goth. Let's go. Nej, inte party. Jag har redan psychic i party. Det är lugnt. Vad ska jag säga? Ja, precis. Gothic. Jo, precis. Den utvecklades jag, precis. Den hade jag. Den här lilla grabben däremot. Den här lilla grabben här. Wow! Det är creepy. All right. Den heter så mycket som en Minior. Just det. Alltså, Jesus. Vad kul. Men ditt ställe med bara massa nya här hela tiden. Ah, okej. Okay.
Meteorpojken. Red coren här. Okej, okay. Det såg jag ju visst inte, men all right. Kanske en viss form så blir. Nej. Meteor. Nej, men. Meteorpojken. Ibland kan jag bara inte stava och det är okej. Okay. Med 10 år skrev jag där. Jag vet inte vad som hände, men det är fine. Döm mig inte, snälla. Där, meteorpojken. Så har vi en Diglett också. Alltså, det här är ju... Ja, ah, fantastiskt. Vilket ställe. Han går 1 meter så jag fångar 4 Pokémon som är nya. Det är ju rånice. Vilken grej. Yes! Alltså kolla, det är bara, det plöjer igenom. Uff. Very nice. Ground Steel. Det kommer jag inte ihåg att den var. Vi döper den till Doug. Istället för Dig-Dug. Doug. Den har definitivt utveckling. Och det var Alolan form, den som får så fint hår när den utvecklas. Awesome, okej. Okay. Coolt. Ha. Oh. Då har vi Magmar också. Hej. Oh. Ah, då ser man Dugtrios där också, kul. Yes. Oh, jag bytte, okej, det var så tight där så jag bytte sida till den. Nej, men vi kör quickball direkt. Nej, vi behöver inte utveckla de här inte. Vi kan bara fånga dem. Med det här tempot ska vi få slut på quickballs. Alltså, det här är helt galet. Magmar. Magma. Oh. Hydro Pump. Ja, tack. Den kan du lära dig. Den är ju bra. Vi tar bort en... Water Pulse. Där har vi den. Holy moly. Vilket ställe. Ja tack, den heter Magma. Magma. Där. Den har också den har utvecklats till heter Magmort också, va? Oh, där har vi dig. Jag tänkte faktiskt kolla på dig däremot. Alltså det, jag gillar att de bara, alltså det här är så konstigt. Det är så konstigt så alla bara 3 välfriserade frisyrer liksom. Det är så sjukt. De bara, vad ska vi göra med den här? Ja, men vi gör 3 stycken. Så får de bara hår sådär. Man bara, okej. Okay, sure. Ja, så dumt. Oj. Det ser ut som The Handsome för det igen. Så random. Hansons. Jag stavar förmodligen fel, men det är fine. Så kan det gå. Alltså det här stället är galet. Vilket galet ställe. Alltså på riktigt. Holy moly. Jag måste gå ner och kolla härifrån. Vi måste definitivt gå runt och kolla den här grottan mer. Men jag tror vi gör det i nästa avsnitt. Här händer grejer alltså. Holy moly. Helt galet, men galet spännande. Glöm inte bort att lämna en like om ni i den här videon. Glöm inte bort att kommentera ifall du har någonting att säga. Och så ses vi i nästa avsnitt. Det blir skoj. Det blir råskoj. Nästa gång, jag sa nope. Hej då!